Hej och välkommen! Jag heter Åsa Sjölander och det här är kanalen för hobbymålare och inspirationssökare. Idag tänkte jag berätta lite om vad som står på färgtuberna på framsidan och baksidan. Vad är det för information? Och jag ska förklara lite vad det står. Om du målar med hel eller halvkopp, den hårda varianten eller kakor som jag brukar kalla det, så hittar du lite information på sidan av eller under den. Men jag kommer visa på tuber. Uppifrån och ner så har vi namnet på färgen. I det här fallet är det Winsor Blue och så har man specificerat Green Shade. Och namnen kan variera lite grann beroende på vilket märke det är, så det får man lära sig. Winsor Blue är till exempel en variant av Phthalo Blue. Jag återkommer dit när vi kommer till baksidan. Märket är Winsor Newton och den här kollektionen heter Professional. Det är alltså kollektionen med konstnärskvalitet. Vilket kanske kan indikera då att det finns en studiokvalitet. Och den heter Cotman i det här fallet. Och så förtydligar man att det är vattenfärg och inte akryl eller olja. Och under så har Winsor Newton då, det kanske inte står samma på andra märken. Då har de specificerat serie 1. Och det betyder att det är de billigaste färgerna i den här kollektionen. Det innebär i princip att det är de här färgerna som är billigast att producera. Jag har ett exempel på Quinacridone-röd här, den är serie 3 för den är dyrare att producera. Och nu ser det kanske ut som att de säljs i mindre tuber, men det gör de inte. Det är jag som har köpt en liten tub för att jag ville testa färgen. Och jag älskar den, så det kommer bli en stor tub snart. Under serie 1 så står det Permanence A och det är alltså ljusäktheten, ljusfastheten. Hur länge håller färgen sig när den blir utsatt för ljus? Alltså när jag målar en tavla så ska jag kunna hänga upp den på väggen och så förväntar jag mig att den håller samma färger väldigt länge. Och Permanence A och AA är högsta kvalitet. Det är väldigt bra. Notera att jag pratar om det här märket. Jag har däremot tyvärr en av mina favoritfärger, Opera Rose. Den har Permanence B och den håller sig inte särskilt bra. Längst ner här står det hur mycket som är i tuberna. På baksidan här så är det lite kontaktinformation, en streckkod och sen är det en märkning. Man har certifierat giftinformationen och det kan inte jag så mycket om så jag hoppar över den. Men under där så är det också en conforms to ASTM och så ett nummer. Det är en standard. Så man talar om att vi följer standarden för mätning av ljusfasthet. Här kommer det som är lite mer intressant. Den här lilla rutan, den kan vara lätt att missa. Det är, när den inte är ifylld så betyder det att det är en transparent färg. När den är helt ifylld så är det en opak färg, alltså inte genomskinlig. Den här som betyder att den är halvtransparent. Och ytterligare en som betyder halvopak. Och direkt efter den här rutan så står det vad det är för pigment i färgen. Och när bokstavs- och sifferkombinationen betyder P står för pigment och B i det här fallet det står för blue. Och så är det en siffra då, så man kan söka fram om man vill veta mer. Och PB15 är en typ av phthalofärg som görs i många olika nyanser. Så det kan vara samma pigment i olika typer av blå. Jag ska visa Payne's Grey här. Den innehåller också PB15. Men den innehåller även PBK6, det är sot. Och sen är det PV19. V står för violet. Det är, ja, jag anser väl att det är mer rosa-röda färger då. Så du kan se att det är en blå, en röd och sen är det sot då. Och sot är ju, jag har förresten gjort en film på hur man gör egen sotfärg.
Sot är lite svårt som pigment eftersom det blir matt och det färgar gärna av sig på allt möjligt. Men det är kul att veta vad det innehåller. En annan kul grej är att Neutral Tint och Payne's Grey, de innehåller exakt samma 3 pigment. Men man har tillverkat dem på olika sätt. Så Neutral Tint har en lite varmare ton, så antagligen är det mer rött pigment i den då. Det finns 2 egenskaper som inte står med på de här tuberna. Jag har för mig att de gjorde det förut, men jag hittar inte informationen nu. Det brukar vara märkt med staining, ST, eller granulating, G. Granulating betyder alltså att färgen grynar sig på pappret. Ni vet, det blir lite prickigt. Typisk för ultramarin till exempel. Stain betyder fläck på engelska, vilket innebär att den biter sig fast i pappret ganska rejält. Både bra och dåligt, det är svårt att göra korrigeringar, men det är väldigt bra att ha som första lager när du målar. Låta den torka och sen kan du pensla över med vatten igen och den sitter fortfarande fast. Ibland så vill jag gärna veta vilken som är staining och vilken som är granulating. Men det får man lära sig. Om du tyckte om den här videon, prenumerera gärna så ses vi igen nästa måndag. Ha det bra så länge!